Idag är det äntligen dags, boys, för avsnitt 2 av min spelarkarriär. Responsen på första videon var så himla sjuk att jag behövde ta 3 veckor på mig och lägga ut avsnitt 2. Men, jag lovar er, det här avsnittet är värt väntan. Men vi börjar med en recap. Vi hittade en broder från Kina som såg exakt ut som mig. Vi tweakade lite på honom och signade honom för Malmö FF. Väl i Malmö så gjorde jag det snyggaste debutmålet världen någonsin har beskådat. Vi vinner Sverigecupen med MFF och senare också Allsvenskan. I slutet av säsongen hade jag gått upp till en 66 rating och avslutade med 15 mål och 14 assister på 41 matcher i Allsvenskan. Alltså nu kan jag inte hålla mig längre, nu måste jag börja spela. Men om ni inte redan gör det, prenumerera och gilla videon, det hjälper mig jättemycket. Nu sätter vi igång. I förra avsnittet så missade vi Europa League med typ någon poäng. Vilket betyder att denna säsongen måste vi möta AZ i Conference League. Goaten som jag är så gör jag såklart ett mål. Det räcker dock inte för Malmö FF och vi går ut 3-1 mot dem. Men jag har åtminstone en god nyhet för er. För vi är i finalen av Sverigecupen. Kolla så nervös jag är. Men nu innan vi spelar denna cupfinalen, det är jättemånga från förra videon som kommenterar att jag skulle höja svårighetsgraden. För jag antar att jag är för bra på FIFA eller någonting. Så vi gör det. Jag är redo för detta. Jag är redo. Jag kommer kunna performa. Jag lovar dig, tränaren. Henry. Titta här. Strikern. Tillbaka till mig. Okej, okay, jag har kvar den. Jag skjuter bara. Jag borde spela på hög mitten. Jag ska inte spela på... Finns här borta kanske? Okej, okay, vi kör tillbaka här. Japp. Okej, kolla min vision då! Kolla min vision! Det där alla spelstilar. Tillbaka till mig. Fint passning. Jag tar en till. Oh my god! Se, vad händer? Jag ökar svårighetsgraden. Jag blir bättre. Det går inte att förlora för mig alltså. Vi börjar med målpassning. Och kolla, jag har 10.0! Mannen, om jag bara står stilla resten av matchen, då är jag världens bästa spelare. Åh nej! Åh, vilken racing! Jag är kontringen! Hittar han där. Nice. Okej. Okay. Jag finns här. Hallå? Nej, vår striker, ärligt talat. Hur många mitokondrier har du? Oh, den var min. Jag har den, boys. Upp med er! Här är vad jag ska vara. Jag ska vara höger mitten för att kolla de där passningarna, mannen. Fantastiskt. Du sätter denna. Jag litar på dig. Oh! Vid det här laget, det är halvväg. Mannen, hur kommer ens Djurgården hit? Vi utklassar dem. Åh, kolla där fyrkantsspelet! Oh my god! Hallå? Pass mig. Hallå? Jag är fri. Hallå? Ja, jag fick inte bollen, men det är ett mål! Sui! Vad ska jag ta vägen? Sui! Jag syns nästan inte alls, men pokalen är vår! Jag menar, jag carryar Malmö FF i Sverigecupen. 6 målpassningar på 6 matcher. Ni kanske kommer ihåg från förra avsnittet att vi satte Chelsea som målklubb. Of course, såklart. Men vi fick aldrig det, så jag vill hitta en ny målklubb. Och jag scrollar igenom lite och ser att holy god! Allting jag behöver är ett nickmål för att få kontrakt i Monaco. Vilket är superepic, för jag tydligen carry ett MFF till Champions League. Vilket är superbra, för vi måste ändra mål. Så då kan vi lika bra göra nickmål. Varför är det där Manchester City? Vad i hela fridens namn är det Satan har kokat upp just nu? Vi är i en grupp med Manchester City som kommer vinna allting. Juventus och Braga. Okej, men det jag behöver göra i alla fall en nick. Oh, kolla vilken avkastning vi fick där. Vi är uppe i 321 000. Easy, vi tar denna. Så det är seriöst bara ett nickmål. Och kolla, för att få högre lön i Malmö FF måste jag ha ett konstmål. Men jag vet inte ens hur gör man det. Jag tror att jag måste göra typ en bicicleta. Så antingen gör jag bicicleta och får högre lön i Malmö, eller så går jag bara till Lyon och får en nick. Jag har lagt för mycket på ensam varg. För tydligen, det här är liksom relativt. Så man måste vara säker på vad man lägger på. Så jag lägger ingenting på bolltrollare just nu. Just nu lägger jag bara på klippa och ensam varg. För om vi gör det lätt kan vi få lurifax, låses upp i 50%.
40%, vi har 46% just nu. Så vi måste typ bara ta ensam varg. Har vi någon för Nick? Kraftnick? Perfekt! Perfekt! Literally perfekt! Oh my god, det är bortaplan också. Jag är så rädd just nu. Åh, oh, vilken brytning där, Squad. Du är god, Du är bättre än alla här, literally. Oh my god. By the way, det är på legendarisk. Hur är detta legendarisk? Oh my god. Wow! Håland maskinen, någon stängde av honom. Han fick slut på batterier. Hallå, ska vi passa med eller? Hallå? Den där vänsterbacken är imposter among us. Man, sälj honom just nu, Henrik. Vänta, nickpotential, nickpotential. Jag går in. Här finns jag. Jag visar. Där är vi nere. Jag menar, som att vi inte visste att vi skulle förlora den här matchen, liksom. Bro, Holland, bro. Har vi firat mot MFF? Jag vet, Heike, inte om vi hinner göra det här i den här matchen. Oj, jag får bollen direkt. Ousmane Dembélé. Åh, Ousmane Dembélé! Skicka dem till sjukhuset, Squad. Jag rapporterar, skicka dem till sjukhuset. Okej, vänta, actually, den lever. Jag trodde inte det skulle komma så långt. Här, ja! Jag måste täcka. Passa inte kort. Åh, han passar kort. Åh nej, jag har ingen pace. Åh, men jag är inte ens försvar. Varför sätter ni mig på att täcka? Jag snodde från Holland. Jag snodde bollen från Holland precis. Här uppe. Finns här uppe min broder. Min flipping broder, mannen. Kan någon göra en löpning? Vem som helst. Inshallah. Vem är det som stänger av Haaland varje gång han kommer? Mannen, det här är ingen big game. Du behöver inte oroa dig, Haaland. Du kan prestera här. Så sexigt spel just nu. Från Malmö FF. Här har vi det. Malmö FF. Slå in inte mig. Jag får nicken. Åh, oh, den är för lång. Jag har en sekund kvar. Om jag hinner tackla Bernardo Silva bakifrån så vinner vi. Aj! Japp, yep, det där var en lite tuff match, ärligt talat. Och minst, jag borde bara kunna göra nicken mot ett allsvenska lag också. Vi gör det bara mot AIK. No? Yes? Åh, oh, kolla min styrka, ja. No? Slå in den. Finns här min broder. Åh, oh, kraftnicken! Han räddar din... I denna matchen, jag bryr mig inte om vi vinner eller förlorar. Jag ska ha mitt nickmål, mannen. Det är allt. Jag kan sluta med 3.0. Jag ska ha mitt nickmål. Och han slår inte in den. Nej, ärligt talat. Han slår inte in, ärligt talat. Och sen bara för att jävlas så gör John Guidetti ett nickmål på mig. No way, har de lagt in? De har lagt in en bangal i animationen. Okej, det där är epic. Det där är lite, okej, jag gillar det där. Jag måste, okej. Efter många försök så lyckas jag inte få nickmålet. Men så jag sitter bara och simulerar allsvenskan och helt plötsligt får jag nyheterna. Squar är uppkallad till landslaget. Oh my god! Det är 19 oktober och 22 oktober. Jag ska möta Danmark och Belgien. Okej, vänta. Det är denna säsongen, visst? Jag tror att det är denna säsongen, ärligt talat. Och vilken rating? Vi är 74 rating, jag förstår det. Det är ändå ganska hög rating för att vara svensk spelare. Aj, aj, aj! Och jag tror att vi... Ja, det står förhandlingarna pågår just nu. Det står att nickmålet är valfritt. Så jag vet inte om jag måste få, alltså jag tror att det är, om jag vill ha högre lön så måste jag få nickmålet. Men det kan också vara att jag bara får kontraktet direkt om jag får ett nickmål. Men det, alltså det är svårt att få nickmål som vänster mitt. Det är typ omöjligt, no? Okej, okay, vänta nu. Det är landslagsmatt, nu är landslags, okej, okay, vänta. Janne, vänta, wow, Janne, ja, oh la la. Bror är en certifierad hater, varför gick han inte typ avbyta? Jag är så redo för detta. Okej, vi blir intagna mot Larsson i 64 minuten. Nah, boys, jag oroar inte, ej, oroar inte. Det är just nu 1-0 ner, mannen. Oroar inte, boys, jag har detta. Okej, okay, jag måste göra mål på minst 50% av mina skott. Skjut en gång. Han har inte höga krav för mig, alltså det kan jag lova. Ah, boys, hallå, boys. Ja, ah, det där ser inte bra ut, men...
Varför går jag ner i rating? Jag är inte försvararen. Det är inte jag som släppte in målet. Men liksom, det är Danmark. Vi möter Belgien sen. Vilket, de är inte ens jättebra i landslagsnivå. Vad är vår vänsterback? Där igen. Okej, tack så mycket. Inte mig igen. Ärligt talat, vad är det där för touch? Herregud. Herre min Jesus. Där hittade dig. Gå tillbaka här, möjligtvis. Finns här. Finns här om du behöver. Okej. Nära. Nära, bra skott. Åh, den lever. Mycket bra skott! Mycket, mycket bättre skott! 77 minuter nu. Här har jag bollen. Hitta där. Vänster centimeter. Jag vet inte vad jag gör i mittfältet på något sätt. Okej. Tillbaka här. Snyggt. Där! Åh, det här är någonting. Det här är någonting. Absolut. Sätt tillbaka till mig. Jag är helt öppen! Min broder! Åh, men de är så sena på det. De är så sena på det. Vad väntar ni på? Brr. Jag tror jag har honom. Lalla. Vi har förlorat. Nah, bro. Mannen, jag har, de är på mina bo. Okej. Okay. Okej, okay, det här, nej, vänta. Janne, jag förstår att det ser dåligt ut. Jag förstår, okej. Okay. En chans till. Jag klarar en chans. Ge mig en chans mot Belgien nu. Jag blir inbytt vid 64 minuten. En stack i Minecraft. Men nu måste jag göra mål mot Courtois. Pressen här. Pressen är hög. Benim kan inte förlora. Jag snor den där från Belgien. Alltså, snor den där. Vem är det som är vår anfallare? Vilket inlägg. Ingen där. Där skulle jag varit. Men ja. No way. Okej, okay, vår målvakt måste ha det kul i natt alltså. Det där är det finaste jag någonsin har sett. Och sen kanske att vi får en liten kontring här. Imagine. Imagine. Vill du lägga passningen eller? Alltså han passat. Men vad håller du på? Alltså nej, jag nej. Oh la la. Oh, vilken brytning för skor. Han gör det två gånger! Nej, ge honom Ballon d'Or just nu. Vi har en minut på oss. Imagine om vi spelar lika mot Belgien och förlorar mot Danmark. Då... Mannen, det där är så ja när vi förlorar mot Danmark. Okej, okay, vänta, actually. Om du inte slår passningen nu så då kommer jag... Backpost! Kontringen! Den lever inte. Kan vi få se det från en annan vinkel? För det kändes inte ens som att det var så dåligt skott. Det där var rakt på. Mannen, jag gjorde allting jag kunde för att curla den. Men jag har ingen curl i mig. Sista chansen. Jag har kraftskott. Jag har kraftnick. Det är ingen där, Brumje. Men vad ser du när du slår in den där? Vad ser du? Vi spelar lika mot Belgien. Det är inte ens dåligt. De är typ rankade 7 i världen. Ja, det är inte dåligt. Det är inte dåligt alls. No? Ey, Janne. Ey. Nej, nästa match. Nej, startar jag nästa gång. Ey. Det är bara ringa. Jag blir snart förbannad på honom. Okej, okay, så vi möter Portugal och Italien. Vad är det för match? Träningslandskamp. Men så det här är inte ens gruppspel och vi möter liksom de bästa matcherna, de bästa lagen någonsin. I denna no way att vi startar. No way. Och jag är 75 rated. Kan ni tro det? Jag kommer starta. Okej, det här jag måste faktiskt göra mål. Jag måste göra mål eller en assist nu. För jag kan inte underperforma mer. Om jag ska starta för Sverige då måste jag göra någonting. Vinn boll minst 2 gånger. Igen, han har jättedåliga förväntningar på mig. Oh my god. Vad håller vår högerback på med? Hitta mig. Nice. Ha boll. Ge mig lite möjligheter. Ser vänsterbacken. Fint. Till mig. Imagine. Near post. Oh! Jag gör mål för landslaget. Och det är kall. Det är kall celebration också. Jag måste såklart vinna bollen 2 gånger. Bara för att Janne ska gilla mig. Så jag gör det. Och sen så släpper vi in ett mål. 6 minuter kvar, är det möjligt? Kan Skåra göra det för Sveriges landslag? Kan Skåra göra det? Han har mycket pace, vi vet det! Det är välkänt! Han går tillbaka, han tappar bollen, han är sämst. Skicka honom nu. Det är oavgjort. Igen. Mamma. Alltså ärligt, vad spelar vi ens för? Det är bara träningslandslagskamp. Vad är det vi spelar för? Efter det så går vi förlorare mot Italien. Obviously, det händer bara ingenting i denna matchen. Vi vinner ligan i alla fall. Oh my god. Och Sverigecupen, 2 troféer för mig. Aj, aj, aj. I Champions League. Vi kommer sist i, ja, men det förväntar man sig. Man förväntar sig det. Mina stats denna säsongen. Vänta, va? Jag vann skytteligan i Allsvenskan.
No way! Vänta, gjorde inte jag mest assister? Jag gjorde mest assister och vann skytteligan. Nej. Jag är gott. Borde inte jag få säsongens spelare snart då? No, tydligen inte. Men om vi kollar på min spelaragent. Vi lyckas inte få nickmålet. Men vi borde väl få detta kontraktet. Vi borde väl kunna gå till Monaco nästa säsong, eller? Det måste... Man kan inte ändra drömklubb nu längre. Så jag tror att det typ är så. Aj. Vi har 300, vi har fett med cashers nu också. Jag tror att vi bara simulerar klart säsongen och ser vad som händer. Så det kommer inte upp att vi kan ändra klubb. Jo. Vi kan ändra klubb. Man kan välja att stanna kvar i Malmö FF. Vi kan ändra klubb till Monaco. Och sen så kan vi också ändra klubb till argentinsk Asocional Nacional Atletic Argentinos Junior. Boys, jag tror att det är dags. Jag tror att det är dags för oss att ändra klubb till Monaco. Och no, man måste hålla i signeringen också. Okej, vi spelar i Liga nu. Vi kommer möta Mbappe och allting. Vi är med i Monaco och vi avbytar det. Det är inte ens dåligt. Vi får behålla allting också. Och oh wow, det här är så coolt. Nu är det allvar på riktigt. Oh my god. Och såklart, det är Champions League här också. Okej, det här är lite läskigt. Det är så att vi är en lovande spelare också. Det betyder att dessa kommer öka mycket snabbare också. Och i första matchen i ligan så tas vi in i 62 minuten. Vi är bara avbytare mot Ferland Mendy. No way, det är Coupe National. Åh, vi blir intagna vid 0-0 också. Ja, jag kommer kunna ändra på det. Har vi ingen vänsterback? Är jag vänsterbacken? Vad är som händer? Varför passar han inte? 1-2-1-2. Ey, 1-2-1-2. Varför är jag helt öppen? Mannen, det är ingen som tror på mig i den här ligan. Ingen vet vem jag är. Ingen är rädd för mig. Vi slår in den bara. Easy assist. Nice. All you. Det är bara du. Du har det, bror. Åh, snyggt avslut. Nice. Det var jag. Men det är så när... Här, jag behöver verkligen inte göra någonting. Laget spelar bra av sig själv. I allsvenskan måste jag typ göra allting. Jag måste carry, jag måste playmaker, jag måste avsluta allting. Men här är det inte lika mycket. Jag har nicken. En gång till. Nej. Bro. Snor den här för min broder. Inte mig, jag har den. Okej, jag blir lite ignorerad i detta laget tydligen. Men det är debutmatchen. Jag förstår att de inte litar på mig. Och till andra minuten. Jag vill inte att mitt första intryck ska vara ingenting. Debutmatchen ska vara bättre för score i AS Monaco. Vi måste få åtminstone någon assist, något mål. Kan vi bara sno bollen från dem, snälla? Monaco, kom igen. Imagine om vi vinner den. Och sen får jag den. Imagine! Vänta, första matchen för Square i AS Monaco kommer inte vara bland. Det kommer vara en assist eller ett mål. Jag vet vad, jag går hela vägen. Gareth Bale på bollen. Nope, det är Square, mannen. Trivella! Vilket mål! Trivella spelstilen, den är kukt alltså. Kan jag göra det i verkligheten också? Bror sa. Jag kan inte göra det i verkligheten. Jag tycker det är ett bra första intryck faktiskt. Jag tycker att det är en bra match. Bra match. Och där har ni det, boys. Jag tycker att vi avslutar andra avsnittet av min serie här. Vi är nu i AS Monaco. Och jag tror att vi startade den också. Kolla det här. Karriären går riktigt bra just nu. Och vi är också guldspelare. Vi är 75 ratade. Actually, det går så bra just nu. Vill ni fortsätta se detta, tumma upp videon och prenumerera. Kan vi få 1000 likes så kommer en ny video komma upp om minst en vecka. Tack så mycket till dagens kommentar. Jag har varit skar också. Ha det så jättebra nu allihopa och hejdå!